Hej, välkommen tillbaka. Det är jag som är Nick Agrian. Jag ska gå igenom matematik 5000, matte 1a i kapitel 2. Det handlar, hela kapitel handlar om procent. Och här är innehåll som ni ser här. Det finns tre delavsnitt, om man ser så. Andelen, delen och det hela. Och sen procentuella förändringar och jämförelse. Lån, ränta och amortering. Jag tror jag har, det finns en som heter index också. Som jag tror jag har inte skrivit där. Men det finns index också. I andelen, delen och det hela. Den som är ny kanske för er handlar om promille och ppm då. Den som jag har här. Och ni ska också ha procent utan miniräknare, så vi får se hur det kommer gå till. Procentuella förändringar i jämförelse, vi kommer att beräkna procentenheter, skillnaden mellan procentenheter och procent. Ja, där är index redan, förlåt, kanske det har jag skrivit för det. Så, där är index redan där. Så ni kommer att lära en hel del nya saker här. Index till exempel och ränta, amortering och avgifter. Sen naturligtvis vi har sammanfattning. Och kan du det här? Det är jätteviktigt att ni måste gå tillbaka på den här hela tiden. Kan du det här? Och sen diagnos 2 och blandade övningar kapitel 2. Och sen finns det nu. Därför ni skulle ha gjort redan kapitel 1 och 2. Så ni har blandade övningar kapitel 1 och 2. Ska vi börja med det första, andelen, delen och det hela historier. Och beräkningar av andelen i procentform. Så ni ser här, jag har jättemånga här. Rutig papper, eller linjer. Man räknar allting det här, jag hoppas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alltihopa är det här 9, 10. Så procent betyder hundradel. Så vi har hundradel hela tiden. Så om jag har bara den här delen. Bara den här. Så det betyder jag har en hundradel. Och när man dividerar en med hundra så har man 0,01. När man hundra som är täljaren. Det är samma sak. För att bara plocka den där uppe där så har vi i procentform. Men då måste ni använda den här beteckningen. Om vi ska ha två då. Så då har jag 200 delar. Och det är 0,02. Och det är 2%. Som ni ser här nu kanske, den här kan man förenkla som ni har haft innan. Det är 1 och 50. Varför det? Därför att jag dividerar båda täljaren och nämnaren med 2. Så får jag 1 genom 50. Eller 1/50. Som ni ser här, den första som jag har skrivit, den här, heter brockform. Här också. Det här är också brockform. Den andra som jag har skrivit här heter decimalform. Och den här också är decimalform. Den här. Och den sista heter procentform som jag har avsikt att jag ska gå igenom till er. Så om vi har, om jag väljer till exempel. Jag väljer 1, 2, 3. Där. Som ni räknar den, det är 20 hundradelar. Man kan förkorta den genom att dividera den med 20. Med 20 så har jag 1/5. Och det är 20%. 20%.
Eller om vi dividerar 20 med 100 så har vi 0,20 eller 0,2. Så en femtedel motsvarar 0,2 eller 20%. Om jag kanske väljer 1, 2, 3, 4, 5. Allihopa kan säga att det här är 50%. Varför det? Vi har 50 av hundradel. Och det är, om vi förkortar den med 50, då har vi en halv. Och det är 0,5. Så oftast är en lärare kommer att göra prov om det här. Att ni kan omvandla ett tal i olika former, till exempel. Eller inte ett tal. Andelen i olika former. Till exempel decimalform och brockform och procentform. Så det är jätteviktigt att ni måste veta att procentform är hundradel hela tiden. Om jag tar kanske den här då. Det är 25, så har jag 25 hundradelar. Det vill säga 0,25 eller 25%. Men den här är inte i brockform. Ni måste förenkla det genom att dividera båda led med 25. Om ni kan inte se direkt det, så ni kan börja med 5 och sen ser ni sen att man kan förenkla. Om ni kan inte se den, så till exempel 25. Ni kan väl dividera det med 5 och sen 100. Ni kan dividera det också med 5. Det går bra. Så har ni 5 och ni har 20. Sen dividerar jag en gång till med 5. Så får ni det med till en fjärdedel. Och det är 25% är samma sak som en fjärdedel. Och som ni ser här nu är att procent har jätte stor betydelse om ni har lärt er decimalform eller och brockform. Det är den som ni kommer att göra det. I min nästa video så kommer jag att gå igenom de exempel som finns i er bok. Så att det blir lite mer, så att jag kan förklara hur de tänker och sådana. Och sen går jag igenom alla uppgifter i boken. Vi ses då.